Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Det har blivit dags att recensera januari månads lästa böcker. Och shit, vilken seg månad det har varit. Jag tror att jag nämnde i min december wrap-up att jag skulle recensera Kodnamn Alice till exempel. Det kommer jag inte göra. Jag är fortfarande halvvägs i den boken. Nej, det har varit otroligt seg läsning. Men en fullpottare, så att man får vara glad för det ändå. Men innan jag snackar om de böckerna så ska jag såklart testa veckans öl. Och det är den här ölen som heter Nothing Says Florida Like a Scandinavian Winter. Och är en IPA av Beerblothek tillsammans med Left-Handed Giant. Och det är en så kallad Florida IPA. Och jag vet egentligen, jag har aldrig hört talas om det innan, men jag antar att det betyder att det är en supersomrig IPA. Och kanske mer åt då New England-stilen, alltså mer juicig, supertropisk och så vidare. Men vad vet jag? Vi öppnar den. Den ligger på 6,4% och kostar 30 spänn. Det ser ju verkligen ut som en New England IPA. Alltså det är så grumligt, nästan tjockt, ljusig, orange ton. Väldigt mycket små bubblor och det här lilla skummet som fanns ligger också lite kvar ganska länge. Vilket ju är härligt. Dags att dofta. Jag kommer nu på att det också är passionsfrukt och citronskal i den här ölen. Och det kan man verkligen känna. Alltså den är ju supertropisk. Men jag tycker också att jag känner något lite så, ja men grön tropisk frukt, typ papaya. Och liksom lite kiwi. Alltså att det känns lite omoget på något sätt. Luktar inte jättemycket. Men jag hoppas att smaken är desto kraftigare då. Den är otroligt fräsch och frisk. Det är sådär perfekt lagom med kolsyra. Den är liksom sådär syrlig från citronskalet och avslutas med passionsfrukt. Och liksom, ja men verkligen sådär syrlig frukt. Inte alls söt på något sätt. Så den känns verkligen, verkligen svalkande och somrig. Vilket ju man kan behöva när det är snöslask utanför fönstret. Det finns en liten bäska på slutet, men den är väldigt mild. Så att den är ju verkligen åt New England IPA-hållet. Att den ju är len och juicig. Men den har det här liksom syrliga som är jättebra. Det är inte alls surrör liksom, utan det är bara friskt. Nej men absolut en stabil 4 av 5. Då ska vi snacka månadens lästa böcker. Och då kan man ju tro, eftersom jag sa att det inte har varit en så bra läsmånad och att de böckerna som jag lovade att läsa ut har jag inte läst ut. Men jag har läst 5 stycken andra böcker. Jag pluggar ju litteraturvetenskap och det var massiv läsning i början på januari. Så att jag har ju helt enkelt läst 5 böcker i min kurs som jag tänkte snacka om med er. Och precis som vanligt så kommer jag börja med den jag gillade minst och avsluta då med den här som fick full pott. Den första boken som jag vill snacka om är Mörkrets hjärta av Joseph Conrad. En riktig klassiker där man ju då får höra en berättelse om en sjöman som åkte längs med Kongofloden i jakt på en vidrig människa som heter Kurtz. Och den här, det pratas ju väldigt mycket om att det här är en otroligt liksom progressiv bild av kolonialismen. Jag tror att den här skrevs ungefär i förra sekelskiftet. Och det finns ju verkligen absolut en kritik mot kolonialismen inbyggd i den här boken. Men det finns också en inbyggd rasism i den här boken som ju är rätt jobbig att behöva läsa. Men om man skjuter det åt sidan och på något sätt läser den för vad den är, att den skrevs för över 100 år sedan, så är det också en ganska tråkig bok. Alltså. Den är otroligt välskriven. Alltså meningarna är ju liksom så vackra och så välformulerade och
liksom språket är så stringent och det är verkligen, han är otroligt specifik i sina liknelser och i liksom sitt sätt att beskriva. Men det händer ju ingenting alltså. Förrän precis på slutet. Och då är det ju liksom slut. Alltså det, nej. Det var ju en fröjd att läsa liksom Joseph Conrads stilistik. Men att, men som berättelse betraktat så tycker jag att den är berättad lite dåligt. Alltså det är ändå en bra berättelse i grunden. Men det kunde ha blivit så mycket mer spännande och sådär. Så är liksom en stabil 3 av 5 för det fina språket. Näst ut så tänker jag prata om en barnbok faktiskt. Och då kanske ni tänker, men du har ju specifika klipp för barnböcker. Jajamän, det har jag. Men den här barnboken läste jag i min kurs och då för mig själv och inte för ett barn. Så därför får den liksom hänga med här. Och det är faktiskt ännu en klassiker. Nalle Puh av A.A. Milne. Och den här boken, jag vet inte om jag läste den som barn. Men jag har ju konsumerat Nalle Puh på något sätt. I någon slags filmform, antar jag. Och i liksom adaptioner. Men jag tror aldrig att jag har läst liksom originalet. Och det var alltså så mycket svårare än vad jag kunde föreställa mig. Alltså det var så mycket svåra ord. Och de alla pratade så himla vuxet. Men det är också, det är ju nostalgi och det är ju mysigt och härligt. Men som femåring hade jag ju liksom tröttnat. Så jag fattar också varför det har gjorts liksom om bearbetningar och liksom lite mer lättsamma versioner av Nalle Puh. För det är ju otroligt mysiga berättelser och väldigt fina karaktärer. Men det är ju väldigt svårt, helt enkelt. Så även här blir det en stabil 3 av 5. Sen river vi av en till klassiker, får man nästan säga ändå. Världarnas krig av H.G. Wells, tror jag han heter. Det här ses ju liksom som urmoden till den moderna sci-fi-romanen. Och man känner verkligen igen liksom mönstret. Världens krig handlar om att jorden invaderas av marsinvånare och tar helt enkelt över jorden och dödar allt i sin väg. Och det är också en otroligt spännande plott. Men det kunde varit så mycket roligare att läsa. Det är som att författaren vill liksom försvara sig att det här verkligen, verkligen kan hända på riktigt. Så att han liksom, det är liksom hela sidor av så här vetenskapliga förklaringar av hur de här marsinvånarna tog sig till jorden och hur det kunde gå till. Vilket ju kanske är intressant om man är liksom fysiker eller något. Men för mig, otroligt ointressant. Alltså jag skiter ju i hur det gick till, om det nu inte är skrivet på ett intressant och roligt sätt. Jag vill ju veta, jag gillar ju berättelsen va. Men det som det ändå är ju att det är ett ganska bra driv i berättelsen. Som, det går ganska snabbt framåt. Kanske också på bekostnad av liksom karaktärerna. För det finns väldigt många fina relationer som jag tycker slarvas bort lite grann. Som han bara snabbt knyter ihop på slutet. Och det här låter ju som att jag verkligen inte gillar den här boken. Vilket jag ändå gjorde. Men det var en trevlig upplevelse. Och det var ändå häftigt att få läsa den här boken som har inspirerat så många sci-fi-böcker under 1900-talet. Men mer än 3 av 5 får den rakt inte. Nu är det halvtid. Dags att dricka lite bärs. Nu tycker jag att lite sötma kommer fram. Men det gör verkligen ingenting. För det finns en sån väldigt, väldigt stark fräschör. Som balanserar upp det där väldigt bra. Alltså. Och den är så len och så lättdrucken. Trots att den ändå är ganska liksom tjock i konsistensen. Det var länge sedan jag testade någonting från bibliotek. Så att det här var ju en kul nyhet. Jag tycker att deras öl ofta är liksom bra. Men det här var nog en av de bästa som de har gjort någonsin, tycker jag. Absolut, fortfarande 4 av 5.
Då har vi kommit fram till topp två av januaris lästa böcker. Och då den näst bästa boken som jag läste var Allt går sönder av Chinua Achebe. Och det här ses ju faktiskt också som en modern klassiker och är en av Afrikas mest sålda böcker någonsin, vilket ju är coolt. Likt Mörkrets hjärta så handlar ju den här om kolonialismen, men från den svartas perspektiv, vilket känns ju spontant supermycket mer relevant. Allt går sönder utspelar sig i en by i Nigeria. Och vi får följa huvudkaraktären Okonkwo och hans familj. Och Okonkwo är lite som liksom ledaren för den här byn. Och i väldigt stora delar av den här boken så får vi liksom följa livet i den här byn. Relationerna mellan Okonkwo och hans barn. Och sen så händer det ganska mycket hemska grejer i den här byn. Och egentligen, alltså kanske två tredjedelar in i boken, då kommer liksom de vita kolonisatörerna och bygger en kyrka i det här området som de bor i. Och vi får helt enkelt följa hur det påverkar dynamiken i den här byn och liksom de omkringliggande byarna. Och det som är så häftigt tycker jag är att Achebe verkligen inte svartmålar alla kolonisatörer på något sätt. Alltså han lyckas beskriva kolonialismens vidrighet utan att behöva beskriva varje människa som vidrig. Vilket är häftigt på något sätt tycker jag. Att han trots liksom allt fruktansvärt som kolonialismen har bidragit till på den afrikanska kontinenten, så lyckas han liksom skapa människor också av dem. Vilket jag liksom gjorde läsupplevelsen ännu starkare faktiskt. Och det, även om det är väldigt intressant att läsa om liksom Okonkwo och liksom deras liv och vad de gror och deras inre konflikter i byn och med hans fruar och barn och sånt, så är det är som att det tar lite för lång tid tills liksom kolonisatörerna kommer in i bilden. Det är som att jag går ju och väntar på det för att jag vet att den ska handla om det. Men det blir en solklar, superstark 3 av 5 till Allt går sönder av Chinua Achebe. Då har vi alltså kommit fram till den sista boken som jag ska snacka om idag. Och också den bästa. Och också 2019 års första fullpott. Jag snackar om Coraline av Neil Gaiman. Alltså det här är ju också, det blev liksom klassiker månaden på något sätt. Den är ju superhyllad. Och det är ju också en barnbok, men för lite äldre åldrar än Nalle Puh. Jag tror att den är satt till 9-12, vilket spontant är väldigt lågt, för att jäklar vad läskig den är. Den här handlar om Coraline som flyttar in i ett nytt hus tillsammans med sina föräldrar. Och en dag så hittar hon en korridor som leder till liksom en alternativ verklighet på något sätt. Där hon då får träffas de andra föräldrarna. Alltså liksom lite märkliga och skruvade kopior som visar otroligt mycket kärlek. Och de vill då att hon ska stanna i den där världen och inte gå tillbaka till sina riktiga föräldrar. Och om man nu mot förmodan inte har läst den än, det känns som att jag är supersist på bollen, så ska jag inte säga så mycket mer. Men åh, vad jag tyckte om den här. Jag älskade karaktären Coraline som var så underbart driftig och naiv på samma gång. Så himla, jag har ju tidigare klagat på att karaktärer i barnböcker är så platta. Men den här var så mångbottnad och otroligt bra skriven. Och superruggig. Även för en 27-åring. Och är lite tagen att jag tyckte så mycket om den. Det trodde jag liksom inte. Men jag var väl på rätt plats i livet. Jag hade ju läst ganska många treor som ni har sett den här månaden och kämpar på med kodnamn Alice. Så att det var väl otroligt befriande också att få läsa en bok som jag bara ville sluka. Som sagt så blir det såklart en full 5 bärs av 5 möjliga till
Coraline av Neil Gaiman. Det var faktiskt alla böcker som jag läste i januari. Har ni läst någon av dem så kommentera svingärna där nere vad ni tyckte, så snackar vi om det. Nu är det dags för slutbetyg på veckans öl. Alltså den är fortfarande jättefräsch, men den tappar lite i fräschör nu när sötman liksom växer. Så därför så blir det liksom ingen full pott på den här, utan det, ja, det är nog det som drar ner betyget lite för mig. Jag hade velat ha kvar den här liksom enorma fräschören som fanns i början. Det blir fortsatt en 4 av 5 till Nothing Says Florida Like Scandinavian Winter av Beerblothek och Left Handed Giant. Det var allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Nästa vecka är jag tillbaka igen. Ha en jättefin vecka tills dess. Hej då!